Kom hit och lyssna bara lite. Ah, okay. Sorry, nu hör du mig. Kom och lyssna bara. Okay. Så ska vi lite se. Den var lite knepig på något sätt, den här. Av någon orsak kändes det som... Sen. You're the loser in the end. Make change and be friends. You're the loser. Du får ännu ljus till den första. Ja. Ja. You're the loser. You're the loser. System är väl det att vi diskuterar med Hugo lite hur den musik han skulle vilja göra sådär och vad han skulle vilja sjunga om och sådär. Och sen så försöker jag kanske komponera något i den stilen. Och sen kommer Hugo hit till studion när jag har hittat på någonting vettigt. Hej. Och det börjar gå jättebra då vi tog högre. Ja. Det var som, först så var nivån så här hur bra det gick och så. Vad bra. Därför tar vi några till. Ja. Mm.